SSK tog en stark seger ikväll, 4-2 mot Västervik hemma. Och en av dem som gjorde de här fyra målen var Johan Lorein, som är på väg hem, tror jag. Det stämmer alldeles utmärkt. Ja, du hörs och sitter i bilen. Hörru, hur, om du skulle säga själv om matchen, jag har förstått att Alexander Salin gjorde en kanonmatch. Och att Västervik hade ju väldigt mycket mer skott än er, men vad säger du om matchen? Men som du säger, Salin gör en jättebra match och han räddade oss, sätter oss själva i skiten, tycker jag. Det är spelar dåligt och bjuder dem på chanser. Sen så är Salin mål att rädda oss, så det så det ser ut, tycker jag. Och en dålig match från vår sida, men vi kan ta 3 poäng, så det är starkt. Men när man kollar på när ni gjorde målen, så har ni ju ändå ledning med 2-1 efter första perioden. Ja. Och ändå tycker att den var dålig matchen. Vad var det som hände då? Var det... Nej, men vi vinner inte den här kampen. Vi får inte ut pucken och vi krånglar till i egen zon. Och då får de spela... De får spela anfallshockey och vi spelar försvarshockey. Och vi ska spela anfallshockey där vi är bra. Och så ser det ut i 2-6-perioden, tycker jag. Det är bara kolla skottstatistiken. Så tror jag det är 18-19 skott första perioden. Och sen så 2 skott andra perioden och 4 skott sista perioden någonting. Mm. Ja, alltså, Västervik vann skotten totalt med 39-26. Och som du säger, ni hade 19 skott i första, 2 i andra och 5 i tredje perioden. Medan ja. Omvänt hade Västervik 8, 14 och 17 då. Ja, så det speglar ganska... det speglar vart vi var någonstans på isen, om man säger så. Jag kommer att säga att ni ändå vann då, tycker du? Vad var det som gjorde att ni ändå kunde... reda ut det där och vinna med 4-2. Sista målet i tom kasse då. Ja, men exakt. Vi sätter på målchanser. Det är viktigt att vi har 4 mål. Och sen så rädda Salim och så tar gång. Det är liksom, det är jobbigt att ha i anfallszonen och få in pucken. Så det är väl så vi vinner matchen. Salim spikar igen och vi gör fler mål av dem. Det brukar ju heta att det är ett styrkebesked om man gör en dålig match men ändå vinner. Jo, men absolut. Jag håller med om det. Är samma sak mot... tror jag Ljungby, tycker jag. De vinner övertid med 2-1 och gör sin bästa match. Och jag känner att vi har mycket, mycket mer att ge i den matchen än vad vi fick ut. Så det är... vi kan slå alla lagen här sen, tycker jag. Mm. Och du menar förra matchen, då var ju första förlusten här. Enda förlusten också i Allettan för er. Yes. Men du kom ju in i SSK-lagom till Allettan. Hur har det varit så långt, tycker du? Nej, men det var jättebra. Jättebra organisation, jättebra runt omkring och bra träningar. Det märks att det är en högre nivå här än vad det var i Haninge. Så jag är jättepositiv och jätteglad över att vara här. Men du måste ju berätta lite om dig själv. Du har en nästan brokig bakgrund om man kollar på klubbarna. Börje kommer från Stockholm eller Lidingö, eller hur? Ja, exakt. Det är min målklubb. Spelat i Stocksund, AIK, Botkyrka, Nynäshamn, Arlanda, Wings, ja, Nybro, Borås, men också, det här kan jag inte ens uttala, Aristan, Timirtau i Kazakstan av alla ställen. Ja. Och ett till lag där, Beybaris, Atirau i Kazakstan. Ja, jag har varit runt en del och testat på lite olika äventyr, så det har lärt mig mycket. Mycket erfarenheter. Vad har du lärt dig mest av det där? Nej, det är när jag har varit utomlands. Det är helt annat klimat, helt annat runt omkring. Det är annan press. Det är skillnad på att vara en pop. Det är liksom ena dagen är där, nästa dag är inte där. Så det är många som fick komma och gå. Det var min katt som lät om någon undrar. Var det katt? Okay, ja. Han har upp längst upp på öppnet spisen och tyckte väl att han skulle tala om att han var där. Ja. Ja, men för, man lär sig mycket, men... Det är rätt ovanligt att man åker till Kazakstan. Hur hamnade du där av alla ställen? Nej, men jag känner att jag vill inte vara kvar och spela Division 1 hemma i Sverige för tillfället. Då fick jag en möjlighet att komma dit. Jag var där med en annan svensk, Filip Björk. Det var jättekul. Eller? Det var både och. Bra lärdom och det är bra hockey. Så annorlunda liv. Ingenting jag ångrar. Du hade ju bra poängsnitt också. Ja, det gick bra. Det gick väldigt bra. Så det var... Senaste klubben var ju 16 mål och 17 assist på 28 matcher. Det är ju mer än en poäng i snitt. Ja, nej, men det gick... jag fick förtroende från start när jag kom dit och fick göra min grej. Och då
då brukar det gå bra. Ja, det var kul. Men när du kom tillbaka så inledde du den här säsongen i Haninge. Hur kom det sig att du tog den omvägen innan du hamnade i Södertälje då? Men jag hade match förra året i Björklöven och efter det så åkte jag till Kazakstan. Så kom jag hem, vi hade ett samtal och det löste sig inte. Sen så var jag först i Tyskland. Jag valde att åka hem och så kände att jag ville ge Sverige en chans till. Och då var det att jag behövde ha lite matcher. Och så var Niklas Rodin där, min gamla coach. Och det gick smidigt att lösa. Så jag kände att jag hoppar på här och börjar. Så jag har ett kontrakt, så får vi se vad som händer. Så du värmde liksom upp lite i Haninge där? 15 poäng på de matchen? Ja, man var lite ringig oss i början. Så det, sen kom man igång lite på slutet, så det var perfekt. Jag fick spela mycket och komma in i det. Höll matchet fortsatt öga på dig då när du körde i Haninge här under hösten, eller? Ja, vi mötte Södertälje och lyckades ju slå dem. Det var deras första förlust. Så det var... Då kunde man inte undgå att se mig på isen, tror jag. Så vi pratade vid lite efter matchen där och... Sen så hördes vi av. Vi ringade upp mig i december. Slutet, mitten gång där, så gjorde vi klart. Vad känner du inför det här äventyret då och fortsätta matcherna här med Södertälje? Nej, men det är jättekul. Det är ett lag med ambition, en förening med ambition, så det är, som jag själv har. Så det är jättekul. Det är roliga matcher att spela. Mycket folk på läktaren, bra fans. Så det är kul varje gång det är match. 3 mål och 3 assist har det blivit och du har mätat i 2 av de här 6 matcherna. Vad är det för spelare för den som inte har koll på dig? Snabb på isen och lite teknisk och tycker om att bryta in på mål och snurra lite. Det är väl bra skott. Tycker om att göra mål. Nu vad skulle jag säga om mig själv. Jag tycker att fansen kan vänta sig av när de, förutom att du uppenbarligen är duktig på både göra mål och spela fram till mål? Nej, men det är som jag försöker med varje match. Det är hårt jobb. Gör mitt jobb ut. Ibland så funkar inte och får man in puckarna. Det kan man alltid åka skridskor och jobba och möta. Så det är hårt jobb alltid. Och nu är ni tillbaka uppe på... Huddinge förlorade ju kvällens match då mot Troja Ljungby med 2-3. Så att nu är ni ensam uppe i topp igen då. Eller ja, ensamma. Jo, det är på 16 poäng med Huddinge på 14 poäng bakom. Efter 6 matcher. Vad tror du? Vad har du för koll där inför fortsättningen? Känns det som att ni kan behålla den eller kommer det bli tufft, tror du? Nej, men det kommer bli jättetufft. Det är jättebra lagmöter och vi har gjort det bra än så länge. Det är många viktiga matcher kvar. Tar vi nya tag på söndag mot Huddinge, så det är bara fortsätta jobba hårt, så får vi se vart det leder. Det är ju 14 omgångar som man ska räkna baklänges, så blir det ju 8 matcher kvar blir det, va? Exakt. Jag tror ni räknar på fingrarna där. Så det är nästan halvvägs. Ja, när du ser de motståndarna som ni har haft så här långt och som inte kom från östra, har det varit så stor skillnad, tycker du, som alla sa att det skulle vara så där? Nej, det tycker jag inte. Jag har själv spelat båda serierna. Så det är... Och jag tycker östra har blivit bättre. Så det, jag tycker inte att det är så jättestor skillnad. Så det är liksom att det är lite mer bredd i trupperna i södra serien. Det är bättre ekonomi. Det är så det ser ut. Men det är 2 Stockholmslag som ligger i toppen. Så det kan gå fort. Och så är det toppmöte som du sa mot Huddinge på söndag 4 ute i Huddinge i Björklingshallen. Ja. Vad tror du avslutningsvis blir viktigast för att plocka dem? Nej, men du vinner varje närkamp på isen. Det är små saker. Det är vinna sina dueller. Och de har väl en del duktiga killar som tycker om att snurra. Liksom att man tar dem på kropp och sen så att vi flyttar ner spelet och har det i deras underfället. Det är där vi har vår styrka och där de har sin svaghet. Och det är så vi ska vinna matchen, tycker jag.